Vad är det för något? Jag vill bara se på den här sen så här. Skulle vara för jag vill vara, jag vill alltid vara så, det är så kul att vara här. Man var suddigt. Egentligen, varför var du med dem för? Är de ens skysta mot dig annars? Nej, de har aldrig.